faktum är att de här båda lagen har gjort lika många mål de senaste två matcherna. Fyra stycken. Här kommer läge. Och här har vi 1-0. Och vem är det? Det är Moa Gustafsson. Behövde 9 minuter och 30 sekunder för att göra sitt första SSL-mål den här säsongen. Och det är väldigt breda leenden där nere just nu. Här bjuder Falun. Och Axelsson tar bollen, men vi har en straff. Och här kommer Nyman. I sakta mak, ganska tyst arena. Nyman som hänger upp den i nättaket och det är 1-1 i matchen. Mycket skickligt lagstraff. Einstulen. Och så är Willemsson en bit ifrån där. Det blev väldigt öppet framför hemmalagets målbur. Alldeles strax hemmalaget fulltaligt. Här kommer Lisa Svarvar. Svarvar gör mål. Det är 2-1 för Falun. Så tappar man bollen. Och Lockerud kan göra 2-2. Lockerud gör 2-2. Vilma Klingberg tar vara på den där riktigt stora grodan som uppenbarade sig. Nyman släpper den där bollen och så är det 2-1 läge. Och det kommer ett skott från Swischler och vilken räddning av Johansson. Och passningen från Emelie Björklund är inte tokig den heller. Men räddningen är riktigt bra. Och så är det Björklund. Skjuter och det studsar på Vilma Klingberg vars klubba går sönder och här kommer Swischler. Här kommer Swischler och bollen swishar in. Björklund får sen. Här är Nyman. Och det är mål och vilket avslut från Ellen Nyman. Ribba in och det är 3-3. Lisa Svarva letar efter Gustafsson. Stöckel. Nyman. Ja, titta, den går i mål! Den går i mål! Och Lockerud har vänt. Jennifer Wirén är det som skickar iväg bollen. Den studsar elakt för Jenny Axelsson. Lindberg sätter in en tackling. 4 sekunder kvar. Och så är bollen i mål! Den är i mål! Med 1 sekund kvar att spela så blir det 4-4. Jag tycker synd om detta Lockerud som är 1 sekund ifrån att ta 3 poängare. Och Ellen Nyman mot Jenny Axelsson och då tystnar det i arenan på Lugnet i Falun. 4-4, fulltid förlängning. Här kommer Nyman. Första straffen. Den här gången inte lika vacker. Fixar till håret. Och beger sig ut på resan fram emot Johansson. Hör ni hur tyst det är? Alldeles tyst i arenan. Johansson lägger bollen mellan benen. Johansson kan inte stoppa bollen som rullar in mellan benen. Gustafsson. Med en riktigt läcker straff. Falun besegrar alltså Lockerud med 5-4. Och Lockerud-spelarna lite molokna. Hade 3 poäng med 1 sekund kvar av den ordinarie matchtiden.